Kort saknas, som går det på det sättet att vi har placerat varsin kortlek framför er, som ni ser. Vi har plockat bort ett kort ur varje lek. Vi har plockat bort samma kort för att hela ska vara rättvist. Nu gäller det för er att så snabbt som möjligt räkna ut vilket kort som saknas i kortleken. Så fort ni vet så plingar ni på klockan. Då gäller det att ha rätt. Skulle ni ha fel så går poängen till motståndaren. Viktigt att tänka på är att ni inte lägger ner korten på bordet medan ni räknar. Eller försöker ta reda på vilket kort det är. När ni väl har bestämt er lägger ni ner kortleken på bordet. Plingar i klockan. Behöver jag påminna er om hur pass viktig den här grenen är? Nej. Vid seger för Fredrik så tar Filip och Fredrik hem det här. Då blir det närmast att betrakta som en brakvinst. Mm. För Stefan så finns det inga alternativ. Det är bara att vinna. Är det bara ett spel som avgör? Det är ett spel som avgör. Det är ett kort som avgör. Det är ju Rain Man. Det här ska man komma ihåg. Att jag står mitt emot Astrid Hoffman här. Stefan, yes. Redo? Ja, det är ingen annan val. Fredrik, absolut, redo? Absolut. Varsågoda. Stefan har ringt på klockan. Lägg ner korten. Spader fem. Spader fem, har Stefan sagt. Och det står jag för. Är det spader fem så är 14 poäng dina. Är det inte spader fem så vinner vi. Så vinner Filip och Fredrik. En jordskredsseger. Det kan man säga. Ska vi titta efter? Kan vi göra om du vill. Och det är spader fem och det är Stefan som tar hem det. Fantastiskt. Bra jobbat ändå, va? Och det var blixtsnabbt. Jag börjar räkna svarta. Stefan, gratulerar. Tack så mycket. Det där var ruskigt att se, att det gick så fruktansvärt fort. Ja, men det var mycket tur. Jag började med att räkna spadekort, hittade 12 stycken och sen så började jag liksom och hittade inte femman och då var det bara chansen.